so now 너가 나 back romantic 만을 we hold the ball so got it all back romantic 만을 you hold me up all hands up we hold on for 만을 I say I'll be now I say I'll be you. Det är här på Malmö högskolas lokal Orkanen, precis vid havet och bara 2 minuter ifrån centralstationen, så vi samlas nästa år 23-25 mars. Häng med på en rundtur. One has still thieves, måtta säga he handlas på för mina livs thieves. Vi sneaking around too, tro vad du tror. Korta små flickor med buffalo skor. Vi har stora parabol i varje balkong. Och vi har en brottslista som är ganska lång. Och vi har det närmaste ni kan kalla för strand. Så vi drar på 20 minuter till Köpenhamn. Då handlar varann. Här i Orkanen har vi bokat lokaler av 3 storlekar. Den största tar 400 besökare, den minsta 80 besökare. Och i den här salen kan föreläsarna se fram emot 200 personer som tittar ner på dem. Berätta lite om lokalen som vi alla samlas i. Det är en lokal som ligger i en av Malmö högskolans byggnader där lärarutbildning, bibliotek och IT huserar. Och attraktivt läge vid havet och nära till centrum och ett centralstation och lätt att ta sig hit och fantastiskt trevliga lokaler. Hur känns det då att få hit 700 undersökande journalister då? Lite nervöst med tanke på antalet. Det är faktiskt den största konferensen vi har haft hittills. Det är den 23-25 mars det gäller. Då blir det föreläsningar i toppklass, debatter, diskussioner och en hejdundrande fest på lördagskvällen. Anmäl er redan nu. Välkommen till Malmö.